Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dags för en test och rip smink och jag är väldigt taggad. Äntligen så ska vi testa den här superhypade BB-creamen ifrån Herborian som de har släppt i ny formulering och nya färger. Jag har också en primer som ni verkligen har bett mig testa ifrån Beauty Act. Det här är deras Prickly Pear Hydra Primer. Och den har ni bett om så himla länge. Jag tänkte också att jag äntligen för första gången ska dyka in i Drunk Elephant här på min YouTube-kanal. Jag har också de nya Colorblock-paletterna ifrån Huda Beauty. Och jättemycket mer annat roligt innan vi fortsätter. Och jag hoppas att ni taggade. Don't mind mina brun utan solhänder. Det är vad det är. Move past it guys, move past it. Och den här är jag så taggad på. Det här är den nya eyelinern ifrån Benefit. I am very excited om vi säger så. Låt oss hoppa in i den här videon. Och jag tänkte göra det i ungefär samma ordning som vanligt. Men jag har börjat med ett koncept på min kanal som jag tänker kalla dagens parfym. Och idag tänkte jag hylla och prata om den här parfymen. Det här är alltså från det svenska märket Savour. Finns bland annat på Lyko att köpa. Jag kommer länka den här nedanför. Det här är deras Be Mine. Och det här är en otroligt unik doft. Den är fräsch och flörtig, men den är inte söt, men den är inte heller sur eller citrusig i, utan den är verkligen som att gå in, precis som det låter på namnet Be Mine, i ett fält där det är massa bin som burrar, det är lite växter, det är kanske ett växthus, den luktar otroligt fantastiskt gott. Och jag som sagt vill börja prata mer om parfym på min kanal, så jag tänkte börja med den här lite dagens parfymgrej, och jag tycker verkligen att ni ska kika in den här lilla parfymen ifrån Savour. De har flera härliga dofter, men det här är dunderparfym som också blivit nominerad i många olika såna här små skönhetspriser. Och som sagt, det är extra kul när det är ett svenskt företag. Nu hoppar vi in i dagens video, hörde. Jag tänker börja med att lägga på lite läppbalsam. Det här är inte ett första intryck, men jag ska prata om det, för jag har inte pratat om det på kanalen, bara på min Instagram. Jag älskar de här, det här är från Bondi Sands. Det är väldigt, väldigt varmt. Jag har precis tagit på mig ett stort lager solskydd. Och vi ska skydda även läpparna. Det här är Bondi Sands Lip Balm. Och det här är Toasted Coconut. Jag har också vanilj. Den ligger redan i min handväska. Och jag är så torr av läpparna idag. Mm. Så jag ska bara dra på lite sånt här medan vi gör ögonen. Och OMG. De här är så bra. Oj, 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 jag kan inte prata. De här är så bra. Alltså de är tjocka. Flötiga läppbalsam som sitter länge, smakar och luktar jättegott. Och SPF fucking 50, det är fenomenalt för läpparna. So I really like it, rekommenderar verkligen, jag ville prata om det lite grann. Skål, låt oss återfukta från insidan hörni. Mm. Den nya Fun Light Cactus är så jävla god. Nu spillde jag också, utmärkt, om ni är sugna på någonting riktigt gott. Innan vi gör ögonen som jag alltid gör först, så tänkte jag att vi skulle testa det här. Det här är från Drunk Elephant som precis har kommit till Sverige. Har ju funnits tidigare, det har kunnat gått att beställa. Jag har testat lite grann ifrån Drunk Elephant. Men det här är deras Lala Retro Whipped Cream. Och de har också skickat, de här tre sakerna de har skickat till mig. Det här är deras Rosy Drops. Som jag tror är liksom en flytande rouge. Och deras Bronzy Drops. Och de här är ju också väldigt, väldigt återfuktande, hudvårdiga, förstår ni, produkter. Och jag fick med som ett litet schema då, där man skulle vara, man skulle blanda en pump av krämen, Lala Retro, en dropp av Bronzy och en dropp utav rouget. Och lägga över hela huden för en radiant, bronzy, natural looking flush. Så det tänkte jag att vi skulle testa. Jag har redan lagt solkräm, så det här blir lite som ett primande steg. Men jag visste liksom inte riktigt när jag skulle testa det här. Jag har suttit och tittat på den här. De här förpackningarna är helt fantastiska, kolla nu. Vi ska se, jag har haft en annan kräm ifrån Drunk Elephant innan, jag ska bara känna lite utan. Mm, okej. Okay. Jag har haft en annan kräm ifrån Drunk Elephant innan, men inte just den här. Och den har jag tyckt jättemycket om. Jag lägger ut den på handen då, för jag vill inte kladda med de här dropsen någon annanstans. Sen tror jag att det här är som lite mindre. Oj nej, de är jättestora, okej. Okay. Det är full size alltså. 30 ml, det här tror jag då är rouget och bara en droppe då. Boop. Och så är det bara lite kvar på snoken som vi också lägger i. Herregud. Men Drunk Elephant är jättepopulärt, men jag har typ aldrig testat någonting. Har ni testat någon gång? Vad har ni testat ifrån Drunk Elephant? Jag vet liksom inte riktigt vart jag ska börja. Och så en droppe utav den och så drar jag av det som är. Sen tyckte de då att jag skulle blanda ihop dem här på min hand. Eller liksom vid sidan om. Och lägga på huden.
Jag lägger ut allt det här. Jag gissar på att eftersom de hade skrivit upp mycket som skulle på ansiktet liksom. Nej, men jag vet liksom inte riktigt. Oj, vilken skön konsistens. Oj, kolla lysten. Okej, att jag hade fin lyster innan, men wow. Jag har liksom inte börjat. Jag luktar inte så mycket. Lite kräm liksom, ingen parfym direkt. Jag har liksom inte. Jag vet inte vad jag ska börja med drunk eller vad jag ska börja med hud, eller vilken del av hudvården jag ska testa, rengöringar. Alltså jag är öppen för förslag. Jag tycker ni att jag ska, oj vad det blev. Jag tycker ni, gud kolla. Vad tycker ni att jag ska köpa hem och testa? Men gud, kolla lysten. Som sagt, nu har jag ju lagt solskydd och sådär innan. Men den här har, och det här gillar jag, 100% free of essential oils. Alltså inte för att jag har problem med essential oils, men jag kan bryta ut lite. Sen finns det en del märken där jag inte har problem med det alls, som till exempel Mantle och så. De har ändå essential oils som inte irriterar min hud alls. Men det står i alla fall anytime, apply a pump of Lala Retro anytime to clean dry skin. Ja, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tänkte att vi skulle testa de här lite mer senare steg. Shake before use. Nej, man ska kanske inte använda dem så här på egen hand, men det känns också som att jag skulle kunna göra det. Det står onto your cheek, add a drops of 2 to 3 drops to your serum, oil or cream for all over rosy flush of color. Då kanske de ska användas bara på det här sättet då. Men oavsett, kolla min hud. Herregud, det här kommer jag ju definitivt använda igen då. Jag får läsa på lite mer, alltså det står inte att man kan använda dem själv, jag bara tänkt att man kunde det. Det står bara att man kunde mix this. Very exciting, jag kommer definitivt att testa de här mer. Jag har faktiskt några andra saker inom bronzer och rouge som jag tänkte jag kunde testa om jag inte ville testa dem där, eller om de inte kändes bra eller så. Men alltså min hud just nu, I would go out like this, alltså verkligen. Okej. Låt oss fortsätta. Först ska jag bara göra mina bryn. Jag har ingen ny brynprodukt framför mig. Och ni vet, jag använder typ bara den här. Det här är ju The Pens brynvax, Brow Lift Illusion Vax. Har använt den sedan januari när vi fick med det hem från DC Expo. Jag tar bara en liten spoolie så här. Det här är från Flair. Och sen jobbar jag i brynen. Nej, och jag har ju typ bara använt den här. Alltså jag älskar fortfarande Brow Freeze. Jag älskar liksom, det finns många bra produkter. Men den här är liksom bara överdrivet bäst. Och jag kan inte, I just can't argue with that. Så nyckeln med den här, för jag vet att det är många som frågar, det är att jobba in det snabbt. Alltså nu rör jag inte den mer. Jag ser bara till så att alla hårstrån har lite produkt på sig. Och sen så låter jag dem torka. Om man börjar jobba med det lite för snabbt, eller du vet lite så, då kan det bli som små vita, eller om man inte jobbar med det snabbt nog menar jag såklart, då kan det bli som små vita flex i brynen. För att den här börjar ju torka ner nu sekunden som jag lägger i det i brynen. Och om jag då sen, fan vad den här sidan var svårt då, jag tror att den här spoolen som börjar ge med sig. Om man jobbar med den när den har börjat torka, då kommer det liksom att bli små vita spex för att den börjar torka. Alltså vaxet blir vitt när det torkar. Sen tar jag bara alltid någonting och bara blup, blup, blup. Okej, så Huda Beauty har släppt 2 stycken färgglada grejer. Den här har jag redan använt, jag vet inte riktigt när den här videon kommer upp på kanalen. Men jag gjorde en collab med mina kompisar på Instagram. Och då skulle vi göra någonting lite såhär pastelligt. Jag var så taggad på att testa den här, så jag har redan testat den här. Den här tycker jag jättemycket om. Det är ganska, alltså Huda Beauty är ganska dåliga på att göra färgglada skuggor tycker jag. De gör neutrala skuggor mycket mycket bättre. Men den här var jättefin. Dock skulle jag säga att om du har en mörkare hudton, och då menar jag kanske ganska mörkt ändå, då kanske jag hade skippat den här, slösa inte era pengar på det. För att de här är väldigt, väldigt vitbaserade, vilket betyder att de kommer se väldigt, väldigt chalky ut på dig. Det finns bättre pastellskuggor i den här prisklassen. Men jag ska testa den lila varianten idag, för att jag har ju det här lila på min byxdress. Det här är en full on byxdress. Och kolla på den här. Oh! Jag gjorde en collab som inte är uppe på min kanal, den kommer komma. Där jag också köpte den här till Johanna Jonsson i den collaben, kommer på min kanal i mitten av maj. Det kan tekniskt sett vara innan det här, men jag tror faktiskt inte det. Jag tror att den här videon kommer först. Och den fick hon testa, hon tyckte den bara var okej. Och jag tyckte inte heller att den såg superfin ut. Så vi får se, I'm gonna give it an honest try. Sen har ni velat att jag ska testa någonting också jättelänge. Alltså ni vet att min favorit ögonskuggsbas är ju Glossgods eyeshadow base. Jag har haft flera favoriter liksom. Jag älskar ju både Eden från Urban Decay, jag älskar eyeshadow primer från Anastasia Beverly Hills. Men ni vet att Glossgods ögonskuggsbas är min absoluta favorit. Men ni har bett om den här väldigt länge.
Det här är liksom Benefits Stay Don't Stray, och jag har den i light medium. Och ni har sagt att den här är så bra, så jag tänkte att jag skulle testa den här idag. Jag köpte hem den för ett, jag ska bara slänga iväg lite kartonger här, så kan vi inte leva. Jag köpte hem den för ett tag sedan och tänkte att jag ska testa, men det har liksom inte blivit. Och nu när jag känner att jag har testat en utav paletterna, så fuskar vi med en annan ögonskuggsprimer idag. Men den här ska alltså vara lite tinten, inte riktigt lika concealig som till exempel, fast det verkar vara ganska bra. Inte lika concealig som min favorit där. Ska se här. Har en liten platt. Nej, det verkar inte vara, men ändå lite färg. Det är därför den heter light medium. Jag gissar ju också, jag behöver en större pensel och fan är det här. Jag gissar också att de har en mörkare, men jag är inte helt säker. Den är verkligen inte högpigmenterad, och det kan ju vara någonting bra. En del tycker att sådana där mer högpigmenterade concealer som jag brukar använda kan vara lite läskigt att jobba med. Och jag fattar det. Det här är också ganska käckt när man är, kanske gör något lite mjukare på ögonen. Den känns väldigt trevlig hittills. Jag älskar inte förpackningen. Jag vet inte om tanken är att man ska använda mycket mindre, men jag vill ju ha all over my eye. Och jag tyckte att det, man behöver liksom gräva i den här ganska mycket för att få upp allting. Men jag älskar pigmenteringen av den. Just att den har tillräckligt mycket pigment att den liksom slår ut mina, vad ska man säga, rodnader och veins och sånt. Alltså vad heter det, blodådror på locket. Men ändå inte så mycket att det blir en fulltäckande liten bas. I think I like it. Okej, okay, jag börjar nog med den här. Och den här lila är en cake eyeliner, och jag vet inte riktigt hur jag känner över det. Jag tycker att det är fint, jag tycker att det är nice. Men jag vet inte om alla skulle vilja ha det verkligen. Men jag börjar i alla fall med den här, så jag får se ifall jag använder den idag. Jag har ju en ny eyeliner som jag är skittaggad på att testa. Så jag ska definitivt göra en look. Åh, den här passar perfekt med lilan på mina, på min byxdress. Men eftersom jag har, jag vill göra en look som passar ihop med en vinge, tänkte jag. För att jag är så jävla taggad på den här Benefit The Real mascara. För om ni som inte vet det, nu har jag en Split and Spoices ny här, för jag köpte den samtidigt som ögonskuggsbasen. Det här är Benefits Roller Liner. Och det älskar den här, det här är min favorit liquid liner, punkt. Och har varit flera år nu. Men de har alltså släppt en ny, och den här ska tydligen vara otroligt liten och lättjobbad med. Så vi ska se hur det blir. Faktiskt, den här skuggan var i alla fall jättefint. Om inte jag missminner mig, i den videon då som jag gjorde med Johanna när jag var i Stockholm, så började hon med en ljusare, och den, det blev inte jättefint. Trots att inte jag tyckte att Johanna gjorde något fel, hon var jätteduktig. Utan skuggan la sig inte så jättefint på henne. Men vi är också väldigt olika, jag är som sagt ganska torr. Ganska torr, jag är väldigt torr. Och det kan ju göra saker med en. Och nu undrar vad jag använder för pensel, så använder jag 303 ifrån Flair. Jag använder ju samma pensel från Flair jämt. Men det här är en lite mindre crease brush. Perfekt också om man har ett mindre lock och inte har lika mycket utrymme som jag har. Som ni ser, den här ganska liten på mitt lock. Men en sån här stor fluffy som jag brukar använda kan vara lite överväldigande för någon med ett större lock. Nu tar jag den större penseln. Det här är 3, men sa jag inte 301 precis? 303 var den lilla, det här är 301. Så jag tycker att den här, mitt eksem är mest intill. Den är ganska fläckig om jag säger så själv. Fan, Huda Beauty har aldrig nailat de riktigt färgglada skuggorna. Det har aldrig varit deras stora styrka. Jag har inget problem med att det ramlar ner under ögonen som det gör nu. Jag försöker liksom inte göra någonting som gör att det inte gör så. Men jag vet att det är väldigt, väldigt många människor som tycker det är störigt. Nu går jag in med samma pensel, jag bara drog av den lite på min lilla handduk i knät. Sen tar jag den pastelliga lilan istället. Börjar faktiskt inåt, för där vill jag inte ha in något mörkt, tänkte jag. Utan jag jobbar in den direkt och sen jobbar jag mig utåt istället. Åh, den var fin. Men det var den här som jag tyckte att Johanna inte tyckte om. Men jag har inte, när jag spelar in den här videon så har jag faktiskt inte redigerat den än. Så jag minns inte riktigt. Ni kommer tycka att den, om ni inte har sett den videon, för den kanske som sagt inte är ute, då kommer den. Ni kommer att älska den videon, det var superroligt att få göra någonting i verkligheten med Johanna. Jag tar ytterligare en till och bländar ut helt utan någon produkt. Jag vet inte om jag tyckte de här var så fina, om jag ska vara ärlig. Jag tycker att den pastelliga lilan, den ljusare lilan, bländar i alla fall jättefint hos mig. Men den mörka, inte jätte, om jag ska vara ärlig. Inte alls faktiskt. Är jag negativ nu? Nej, jag vet inte. Jag hade hoppats liksom på mer ifrån den här. För att den blå var jättetrevlig att jobba med. Men inte den här alltså. Den här hade jag nog skippat om jag ska vara ärlig.
Det finns mycket mycket finare lila skuggor än de här. Och jag vill verkligen säga att där det är som allra värst, det är där jag har eksem. Så om du inte har någon problem med textur på locket och sådär, så kanske du inte har samma problem som mig. Men jag tror att de flesta är ganska torra runt ögonen, speciellt här i Sverige, du vet, där det blåser och du vet så mycket. Men för att den ser helt ok ut här, men den ser inte mer än helt ok ut. Jag tror att jag kommer gå över med lite skimmer för att täcka det som är lite fläckigt liksom. Och jag tror att jag gör så att jag går in med den här. Det här är en platt 401 också ifrån Flair. Sen tror jag att jag tar den här längst ner här. Som är lite, den är nästan lite lila. Oj vad smulig den är, kolla. Aj, aj, aj. Den är nästan lite lila orange i sig. Som ska matcha båda. Sen kommer jag då dra ut den lite längre än planerat. För att jag vill täcka det lite. Så ungefär halvvägs mitt på locket och lite utåt. Fruktansvärd. Nej. Okej, jag testar fingret då. Ja, med fingret är den ganska fin. Och nu har jag så korta naglar att jag kan make it work. Men för alla som har längre naglar eller helt enkelt inte vill jobba med fingrarna. I don't fucking know alltså. Jag tror vi kan vara ganska överens om att den här paletten is up. It's a pass. Skulle väl ha haft en ljusare. Jag vet inte om jag ska ta det orangea längst in. Jag har inget orange i min byxdress. Jo, jag gör det ändå. Jag tar den här orangea splittpärnan här inne. Blir det bra? Ja, det blir ganska käckt utav vi. Den var finare. Den var faktiskt mycket finare. Jag gillar inte sån här splittpärns dock. För den här går ju ihop med varandra direkt. Jag fattar ju att det är för att de fortfarande vill ha 9 och den där cake eyelinern. Men nej. Men nu går vi vidare till eyelinern. Jag tänker att jag är taggad alltså. Det här med att testa eyeliner kör jag inte super ofta. Men alltså jag var så jävla taggad. Alltså jag känner att jag har hittat de eyeliner som verkligen funkar för mig. Älskar förpackningen på den här. Det här är alltså Benefits Dare Real är liksom serien. Extreme Precision Eyeliner. Okej, så besviken. Jag trodde den skulle vara skitliten, eller? Jag trodde den skulle vara jättetunn. Med det sagt, nu ska vi se, vad la jag dig, bubbis? Jag ska plocka ut dig ur kartongen, du behöver ju inte ligga där längre. Jag plockar ur den några dagar i veckan nu, eller jag har gjort den de senaste 2 veckorna för att visa den. Det här är alltså, ja, okej då, den är ganska mycket mindre än min favorit. Jag hoppas att ni ser. Den svarta är då alltså min favorit. Men ja. Ja, vi får se. Det är i alla fall små hårstrån som jag tror att ni, jag hoppas att ni ser. Nej, det gör ni nog inte, skitsamma. Men det är alltså inte en fälttipp utan det är hårstrån där. Så behöver vi en liten spegel. Låt oss göra en vinge. Mitt bästa tips är att börja med att göra själva randen längs med fransraden. Det här kan jag fortfarande göra medan jag pratar, men och göra själva randen längs med fransen och börja med den. För att liksom ha någonting att connecta med. Sen då, mitt bästa tips med eyeliner, och det här kan jag inte göra samtidigt då, det är att följa sin undre vagga på ögat och så dra utifrån den och inte för långt. Om ni tittar nu här då, då följer jag alltså den här vägen, lägger den här liksom och utåt, ser ni? Jag drar bara ett litet streck, sen lägger jag helt enkelt eyelinern. Förstår ni? Och drar den inåt. Väldigt fin eyeliner hörni. Och så fyller jag i. Oj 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 vilken fin. Nu förstår jag hypen. Den är jättesvart. Den har lagt sig jättefint över skimret och glittret. Alltså det har inte. Du vet den är helt pigmenterad. Svart. Matt. Okej, den här förtjänar all hype. Låt mig göra det andra ögat också så fortsätter vi. Okej, inte den bästa eyeliner jag har gjort i hela mitt liv. Men vet ni vad? Varje sminkning ni gör måste inte vara den finaste ni har gjort i hela ert liv. Alltså det behövs inte. It's fine. You will survive. Men jag älskar den här. Wow. När det kommer till eyeliner så handlar det också väldigt mycket om hur de här är över tid. Jättemånga eyeliners torkar ut över tid. Alltså en vecka, 2 veckor in så går det liksom inte att använda. Den blir sträckig, den blir fläckig, den går inte över pigmenteringen. Men vid första applikation i en sån här typ av första stegs liksom testar.
fenomenal. Jag tror att den här kommer bli så älskad hos mig. Men jag kan ju inte säga det nog att jag har gått igenom, nu vet inte ens vad jag la den där. Jag har gått igenom tiotals snart såna, jo, jag måste ha köpt typ 10 av den här eyelinern. Och det här är alltså då roller liner ifrån The Benefit. Jag länkar alla produkter där nere, jag ska komma ihåg länken här också. Den vet jag ju är fantastisk. Den är lite annorlunda att jobba med, men helt fantastisk. Jag är övertygad om att den här kommer att gå hem även hos mig. Super beautiful. Jag har till och med en mascara idag. Och jag ska ha ett par fransar. Men den här har bara väntat på att jag ska testa sig en video. Och det har aldrig blivit av. Så nu jävlar kör vi. Det här är Huda Beautys Legit Lashes. Och den här har alltså en och två såna här små wands. Ja du. Vilken. Den ena är ju då. Nu ska vi se. Curl och length är den här delen. Och den andra delen som jag då stängde heter då volume. Och då tänker man då, men vilken ska jag då använda först? Jag kommer nog använda volume först för att få lite volym i dem och sen så gå in med curl. Men jag ska ändå ha fransar så det spelar ingen roll. Jag har velat testa den här så länge. Jag fick den här i Huda Beautys. Gud vad den här är stor. Jag fick den inte alls skön att hålla i. Jag fick den här i Huda Beautys adventskalender i höstas. Och sen har den legat här och hånat mig varje gång jag ska spela in någonting. Men nu var det någon som hade frågat om den igen. I någon kommentar. Okej. Den här var väl fin, det ser inte dritt för att jag har eyeliner på mig. Den här var väl fin, men ingenting speciellt. Nej, så då blev jag påmind om att jag skulle testa den. It's a no for me av den enkla anledningen. Den är jätteobekväm att hålla i. Den är superbulky. Och när jag håller då här borta och ska lägga, då går den här hela tiden emot näsan. Och det gillar inte jag överhuvudtaget. Ser ni, här behöver jag ju komma in. Och det gör jag inte. Och det gör mig skit. Det gör mig så pass provocerad att jag inte vill använda den mer. I will not be using it again. Fransarna som jag har, jag har redan börjat testa kollektionen. Men det här är Duff Lashes, är ett danskt märke. Och de har släppt en kollektion som heter Nude Lash Collection. Och jag älskar Duff Lashes. De har gjort collab med bland annat Felicia Avekev och sånt. De har varit så himla fina. Men nu är jag mer inne på det här. Jag vill fortfarande ha en full lash. Jag tycker det är jättefint. Men jag vill inte att de ska vara alldeles för stora och tunga. Så att det här kom alldeles perfekt. Jag har redan testat några par. Men det här är en ny som jag inte har testat. Och det är Doll Like. Så de går jag och ploppar på. Och sen fortsätter vi med testet. Okej, alltså de här fransarna var så jävla fina. Alltså Duff Lashes gör verkligen så fina fransar. Så jag vet inte varför jag är chockad. Men wow, det här var så Doll Like. Holy smokes, vad fin. Låt oss fortsätta med ansiktet nu då. Vi har ju tänkt sett primer. Jag kan säga att alltså min bas ser sjuk ut. Ser ni inte vad fin den här cocktailen med Drunk Elephant var? Det där kommer bli en favorit i sommar. Men jag har ju den här riktiga primer. Det här är alltså Prickly Pear Hydra Primer. Och den här har ni liksom bett om sedan den släpptes. Men jag har testat så mycket andra grejer från Beauty att det liksom inte blivit av. Men idag är alltså dagen. Och den här ska tydligen vara ännu mer lik. Nej. Den här ska tydligen ännu mer vara lik Hydra Grip från Milk än deras Hydra Gel. Men tvekmacka. Okej. Okay. Åh jävlar vad lik. Den är lite tjockare konsistensen. Men vilket jävla klibb. Restores Skin Barrier. Det här är alltså mer av en hudvårdande. Hydrating, suitable for normal and dry skin. Alltså det jag kan säga direkt är att den är väldigt lik Hydra Grip från Milk. Om jag tyckte att Hydra Gelen var lik. Så den här känns som en lite mer återfuktande variant. Ja, den ser ni här. Jag vet inte om det syns hur klibbig jag är. Det där tror jag på. Jävlar vad jag tror på den. 30 mil. The primer drenched of hydration creates the perfect canvas for radiant results. Ja. Okej, okay, jag är så taggad nu. Den där ska bli jättekul att testa. Vi ska hoppa direkt över till Herborian Super BB. Det här är liksom en produkt som svin många har hypat. Och det blev så mycket hype en stund att jag orkade typ inte lyssna. Så jag väntade med att testa dem. Jag har fått dem hem hemskickade. Det finns alltså då Claire som är den ljusaste. Och sen tror jag det är Nude och sen Dore. Det är liksom tre färger. Och jag tänkte, eftersom jag har fått hem alla tre, så tänkte jag att jag skulle swatcha alla tre. För det här vet jag är jättesvårt.
om man inte är i butik. Men det här ska tydligen vara, tänk tinted moisturizer med låg täckning, super mycket glow, superfin. Och provide more coverage than the original BB cream. Det är alltså en half makeup står det. Och den är half skincare. Så jag är skittaggad, så jag börjar med att kladda lite på de här. Och som sagt, det är inget nytt. Nu har jag massa annat kladd. Det här är den ljusa, och den ljusaste är egentligen min färg, vill jag verkligen säga. Men jag har ju brun utan sol nu. Jag ska kladda ut de här lite grann. Så jag kommer nog vara mediumfärgen skulle jag tro. Och sen finns det då en som ska vara lite mörkare. Aha, ja. Okej, mediumfärgen trodde jag var den... Det var den, inte supermörkt, okej då. Då är det alltså Claire, den här är den första, den är här alltså. Väldigt ljus och lite rosa i tonen. Sedan är det då mitten här då, jag kladdar ut den lite mer där. Den heter Dore. Och sedan är det då Nude. Och den tror jag är vad jag är egentligen. Här. Gud, vilka sämst swatches i hela världen. Dore, så jag trodde att det här var mellan. Då var det inte så imponerande som jag trodde. Jag vill verkligen säga då att tre färger på en K-beauty-produkt är ändå väldigt bra för att vara K-beauty. Alltså, K-beauty är hopplösa när det kommer till färger. Alltså, hopplösa. Och det tycker jag är så tråkigt, för K-beauty gör Laura liksom... De är helt fantastiska, men det är väldigt tråkigt när det är väldigt dåligt med färger. I must say, jag tror att jag testar lite nude. Det här är den som jag tror att jag är vanligtvis. Den är ju för ljus, jag ser ju det. Alltså jag har ganska mycket brun utan sol, framförallt på händerna. Så jag tar lite bara grann av den allra mörkaste. Det är ju pinsamt att jag ska kunna blanda in den, tycker jag. Det borde ju vara olagligt. Sen blandar jag ihop dem. Ska vi se hur den är. Den är tjockare än vad jag minns att förra var. Men det är väl för att den har mer täckning kanske. Men den här ska tydligen vara helt vansinnigt fin. Jag har en helt ny fresh beauty blender nude här. Eller vad heter den? Nej, den heter någonting annat kanske. Det är en beauty blender i alla fall. Ska vi jobba in det här. Ska tydligen ha väldigt, väldigt mycket lyster. Var väldigt hudvårdande. Lätt applicerat ut med fingrar och så. Jag har så mycket grejer på fingrarna nu bara. Så jag pallar inte med fingrarna. Men det ska verkligen vara en sån här, ni vet, snabb... Bara så. Men den har mycket mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Just nu så är min hud otroligt fin alltså. Så jag behöver liksom inte så mycket täckning. Eller vill inte ha så mycket täckning. Men den här har mycket mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Den luktar ganska starkt av. Undrar om det är ginsengen. Det här är ju då en... vi ska se vad det är som det är i den. Two Korean super ingredient, ginseng och fermented ginseng flower. Jag tror ju att det är det som den gör, men jävlar! Vad fin. Oj, oj, oj. Nu vänder jag på svampen och suger upp allt onödigt som inte är i huden utan bara som ligger uppe på. Oj, jävlar vad fin! Alltså, jävlar! Det här är något av det finaste jag har sett. Den här påminner mig otroligt mycket om Klees CC Cream. Men jag skulle säga att den här nästan har lite mer täckning än den. Oj, oj, oj. Alltså om den här sitter fint under dagen. My Lord Sweet Jesus. Men den har fått så mycket hype. Så nu är jag typ arg på mig själv. För att jag inte testade den tidigare. Men ser ni eller? Alltså jag hoppas att ni ser. Den ser magnifik ut. Den har också... Den har också SPF 20, SPF i smink, hörni, ni vet att det inte är tillräckligt för att få ett fullvärdigt solskydd, men det är alltid lite extra liksom, och jag gillar verkligen det. My god alltså. Det slog mig precis att jag inte har någon concealer framtagen, och jag trodde att jag hade någon som jag skulle testa idag, men det verkar jag inte ha, så jag tog bara lite grann av den ljusare färgen som jag använde, vad det nu hette, Nude tror jag, det är också ett jävla namn, vadå Nude? Och lägger lite under det här som concealer. Det blir jättebra, den har ju superfin täckning. Jag är riktigt, eller alltså jag är inte chockad för att som sagt, några av de människorna vars, alltså om de gillar en bas så gillar jag en bas. Några av de människorna som jag följer älskar den här, både amerikanska men också mina vänner som typ Brow Felicia som är besatt av allt hon gör. Och jag vet att hon älskar den här till exempel. Så I am very excited. Vi fortsätter väl med ansiktet. Men jag kan säga det att hela min bas just nu ser
flawless ut. Jag har, jag tror kanske att jag lägger det på, jag hade ju tänkt använda de här som lite bronzer och rouge, men jag tar de andra sakerna jag lagt fram. Bland annat så har jag ju testat Ilia på min kanal. Det är ett nytt märke som har kommit till Sverige ganska nyligen. Eller det är inte ett nytt märke, men märket har kommit nytt hit. Och jag testade inte deras krämrouge i den videon. Och ni bara, hallå, how the fuck, why didn't you do that? Så det här är för en Lady Bird. Och den är så fin. Så den här tänkte jag, ska jag göra så här? Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte ifall att jag sabbar. Jag gör så här istället. Jag börjar med att lägga lite crème rouge, för sen har jag puderprodukter idag faktiskt. Okej, inte superpigmenterad, men det var ju inte egentligen någonting ifrån Ilia. Jag har gillat Ilia grejerna jättemycket förresten. Och jag tror att det kommer bli, gud vilken fin färg, men väldigt subtle color alltså. Det här var alltså Lady Bird. Och väldigt mjuk färg. Här ser ni på svampen mer vad det är för typ av färg. Det är det här brunrosa, super subtle. Passar jättebra ihop med den här basen. Men jag har gillat Ilias produkter jättemycket. Jag tror att jag kommer älska dem i sommar mer. Så att de ligger på sommar Q. Och nu, idag är det liksom 20 grader varmt här. Och stekande sol. Så det kommer nog att vara sol snart. Jättefin. Ser ni vilken fin lyster? My god. Men vi måste ha lite bronzer och så. Men jag ska bara lite snabbt göra klart ögonen, under ögonen. Och sätta lite puder här. Och det är samma sak här. Du vet, jag har slutat testa nya puder typ. För att jag vet vad jag gillar. Och nästan aldrig, du vet, jag testar dem en gång och sen använder dem aldrig igen. Så jag kommer ta det favoritpudret jag har just nu som ett setting powder. Det här är LO Cosmetics Blotting Powder. Men jag använder det också som en setting powder. Och det gör jag tillsammans med en liten puffeluring och sätter bara lite under ögonen, så fortsätter vi. Alltså, wow! Jag ska ju iväg lite senare, eller direkt efter att jag spelat in det här. Så jag tog lite mer puder än vad jag brukar göra när jag filmar runt näsan och sånt här. Eftersom jag då vill att det ska hålla ordentligt. Jag ska ha bland annat solglasögon när jag ger mig iväg och så. Så, jag gör så, vet ni. Jag har testat det på kanalen, tror jag, vid det här laget. Men det är Pixies Hello Kitty-kollektion. Och den står kvar här från att jag filmade den igår. Så, jag kör lite shedding mist på ansiktet innan vi fortsätter och kör. Jag kan prata om vad du ska fortsätta med. Det här har jag testat på min kanal när de kom. Det här är Buxoms Staycation Vibes. Och jag trodde att de här var limiterade. Och när jag fick hem dem och testade dem och så, det här är ganska länge sedan, då var den sönder. Alltså locket var av, avbrutet. Så jag brydde mig inte om att skaffa en ny för att jag trodde de var limiterade. Men de finns fortfarande kvar och det här är de två färgerna som finns. Det är Rooftop Tan och Backyard Bronze. Och jag tror att jag ska ha den här idag som är lite solmistad. Men de här är jättefina verkligen. Jag gillar att ha en stor fluffig pensel och jobba in. De här är inte glittriga. Men de är väldigt, väldigt, de är inte matta heller. Så det kommer sitta väldigt fint över en sån här typ av bas som är väldigt, väldigt lystrig. De är också ganska pigmenterade. Kan vara värt att liksom notera. Men, alltså de är, ni ser ju bara, kolla vad fint den bara bländar in direkt på ingenting. Och jag tyckte bara att det var så kul att göra typ som ett litet nytt första intryck, för det är nog 2 år sedan. Jag hade svart hår, minns jag, i den videon. Det måste vara 2 år sedan som de släpptes. Och jag har inte använt den här mörkare färgen innan. Kolla bara min hud. My god! My god, säger jag bara. Det här är då alltså Staycation Vibes i Backyard Bronze. Alltså, lägg av! Jag blir en sån pingla idag! Och sen har jag Rose Cheek Duo Cream Blush och Highlighter ifrån Natasha Denona. Och jag har redan använt, vad heter det? Blush. Så jag tänkte att jag skulle dra på lite av den här highlighten bara. Oj! Det var ingen liten highlighter. Och jag gillar att använda de här med fingrarna. Formulan är, om jag inte har fel, så är formulan ingen ny hos Natasha Denona. Men det här är från ett av deras senare släpp. Och den har också legat här hemma ett tag. Och bara väntat på att jag ska älska den. Och ja, den här hette alltså Rose Cheek Duo i, heter färgen någonting? Nej, det står bara cream blush och highlighter. Jag vet inte om det där blir så fint om jag ska vara ärlig. Det ser lite streaky ut. Jag jobbar in det med svampen och ser det med att få ner det mer i basen. Den ser ju bra ut, men här blev det lite streaky. Men fint alltså.
Fy fan vad Natasha Denona kan göra fina saker alltså. Cream blush och highlighter. Jag ska bara känna på blushet. Oj, vilken fin färg. Mm. Okej, jag tar lite av den också. Inte för att inte... Oj, vad fin. Inte för att inte Ilja blushet var fint. Men jag är tvungen. Kolla. Oj, oj, oj. Vilken pingla. Ja, ni kan säga vad ni vill. Men jag är en pingla. Det är bara så. Jag har lite lipsticks also. Jag har ett läppstift också ifrån Natasha Denona. Det här har jag fått ifrån Sephora. Det är deras Natasha Denona I Need a Raise i Daphne. Och låt oss se. Åh, vad fin. Jag har typ, åh. Gud vad gott den luktar. Luktar så här cupcake sött, ni vet. Jag har typ inte testat några läppprodukter från Natasha Denona. Åh jävla vilken fin färg. Och jävla vilken perfekt färg. Matchar den här blomman perfekt. Mm! Och jätte, luktar jättegott. Ni vet vanilj, cupcake, det här som jag gillar. Färgen är också skitfin. Den heter alltså Daphne. Wow, I need a rose lipstick. Skitsnygg förpackning också. I love that for us. Men ni vet ju, ni känner mig eller? Ni har tittat på video förut. Om du inte har det så borde du definitivt prenumerera. För jag är jätterolig. Och jag älskar glans. Så jag tänkte att jag skulle ta... Det här är också från kalendrar som liksom har legat och bara hånat mig och bara you have to try it, men jag vill att göra det på video. Det här är Viv, som är Genevieve här på YouTube, hennes egna märke. Säljs på bland annat Cult Beauty och så. Och det här är Lip Dew Glossy Lip Oil. Och kolla, vänta ni, skit nu inte ner er. Vänta nu tills ni får se innehållet, kolla på den här. Exakt samma komponent som Kaya Cosmetics, kan jag säga. Och jag tror också att den här är exakt samma applikator. Så stor chans att de köper sina komponenter på samma ställe. Det betyder inte. Oj, vad fin. Det betyder inte att innehållet i de här är densamma. Men den här luktar precis som Kaya. Och ser ut precis som det. Så det skulle kunna vara det, men kolla. Åh jävlar, det skulle kunna vara så. Alltså det är vanligare än vad man tror att företag använder samma vad ska man säga, Made in Italy också. Att de använder samma företag, alltså fabriker som gör saker. Men kolla på mig nu hörni. Jag avslutar med lite till setting spray från Pixie. Mm. Ja, något avslut på den här videon fick ni ju då jävlar inte. För den filen har jag fipplat bort. Men det jag kan säga är Huda Beauty suger. Vive lipglanset eller oilen är en dupp på Kaya, absolut. Älskar Natasha Denona sakerna. Jag tycker jättemycket av det jag testade var bra. Men framförallt Erborian BB Cream. Oh my god. Eyelinen I love. Det här kommer bli en så poppis video.